Det första kvartalet är ju fantastiskt starkt i Södra. Ett rörelseresultat på 938 miljoner kronor. Kanske kan vara ett av de bästa kvartalen någonsin, men det är inte det som är det viktiga, utan det viktiga är ju att vi har haft en god efterfrågan, vi har haft bra priser, vi har ser att resultatet av de gjorda investeringarna kommer här nu då. När det gäller våra massabruk så har de haft en väldigt bra produktion överlag. Som har gjort att volymen har ökat kraftigt. Det är ju betydligt mera pappersmassa vi producerar. Och även dissolvimärknaden har varit stärkt då, så det har varit goda priser. Och det ser ut att det håller i sig ett tag till, för efterfrågan i världen är väldigt stark just nu. Även våra sågverk, eller Wood, har ju haft ett starkt kvartal. Och de är mitt uppe i ett större omställningsprogram då, som pågår ett antal år. Och där har vi också gjort stora investeringar. Vi ska ju snart ha en invigning av vår stora investering i Långasjö sågverk, som känns väldigt bra. Inom den skogliga verksamheten så har det ju varit stora utmaningar, eftersom vi har haft en sån väderlek då. Det gäller ju inte bara södra och den södra delen av Sverige, utan hela Sverige, och även omkring oss har det ju varit en blöt höst och stora utmaningar. Sen kom det mycket snö och annat då, så att hela Sverige, skogssverige, har mobiliserat då. Så att det kanske varit en av de tuffaste perioderna på 30 år. Men jag tycker vi hanterade det på ett fantastiskt bra sätt. Vi lägger ju mycket tid och energi på näringspolitik, för det är viktigt att kunna fortsätta den traditionen vi haft nu flera decennier, att under ansvar och med stor frihet kunna utveckla våra skogsfastigheter. Men vi måste också få politikerna att se liksom långsiktigt att det är rättssäkert och att det skapar ett incitament att vara skogsägare och ta hand om sina fastigheter som vi gör på så bra sätt då. Så att vi har lagt mycket tid och resurser för det. Vi lämnar ju inga prognoser och vi kan inte göra det heller, men det är klart, med en sån stark inledning som är 2018 så talar ju mycket för att hela 2018 kommer bli väldigt starkt då. Men om man tittar en 6 månader framåt så ser det väldigt ljust ut då. Samtidigt vill jag höja lite varningsflagg för att det finns såna här protektionistiska strömningar. Det frihandeln utmanar, så vi som både land och vi som företag är väldigt beroende av frihandel, så att vi hoppas att klokskapen segrar det, så att den här tendensen till tulla och annat inte blir en realitet då. Utöver att det var ett fint resultat så ska vi glädjas över att vi har utsetts till en av Sveriges mest attraktiva arbetsgivare, och det känns ju jätteroligt att kunna konstatera det.